Laila Bagge har varit på semester på Maldiverna med sonen Kit och pojkvännen Korosh Kananian. Men drömresan fick ett tråkigt slut. Hemresan har beskrivits av Bagge som ”en helvetesresa hem” på Instagram. Laila tillsammans med sitt resesällskap tvingades byta plan efter att i en timme ha suttit i ett plan i Doha när det var 45 grader varmt utomhus. Till slut anlände de till Sverige, fem timmar efter att de egentligen skulle ha kommit fram. Det är inte första gången som paret har varit ute och rest tillsammans. Tidigare i sommar reste Laila Bagge tillsammans med Korosh Kananian till Italien och redan förra året var paret på semester och reste runt i USA.